era ljusstumpa. Här trick hur ni kan få såna här ljusbitar att bli tändare både i kamin och till en brasa utomhus och liknande. Ta ljusbitarna, stoppa dem i en burk. Gammal använd konservburk som den här. Sedan tar ni en kastrull med vatten och sätter den på att koka. Och sedan sänker ni ner den här. Se till att ni har så mycket vatten så det inte det burken flyter, utan den ska helst stå på botten. Och så väntar ni bara på att stearinen smälter. Så återkommer vi. Då har det gått ungefär en kvart. Och vi ska se hur det ser ut här nere. Vi ser att stearinen har i stort sett smält. Och det gör inget att veka annat ligga kvar i stearinen. Det sjunker ner så ni har liksom en yta av stearin. Och då är nästa steg det är att ta de här patsen som man köper på lågpriskedjorna. Och så doppar ni dem. Och då har jag staniol här som jag lägger dem på. Doppa inte hela. Ni ska doppa ungefär lite mer än hälften. Två tredjedelar kanske. För då har ni den översta biten här till att tända med. Fluffa upp och sedan tända. Vi ska visa hur det går till sen. Men då doppar ni helt enkelt den här i. Så ni märker att stearinen sugs upp. Och så lägger ni dem här och torkar. De torkar ganska fort. Det går egentligen bara på några sekunder. Att stearinen härdar igen. Se gärna till att de är så platta som möjligt. Så de är lättare att stapla ihop sen. Om man ska ha dem i en påse. Då var jag klar med dem. Och av den här burken med stearin så fick jag ut 40 stycken pets. Så här. Och de räcker långt kan jag säga. Då ska vi titta på hur de här brinner då. Så de går alldeles utmärkt att tända. Med tändsticka. Och då är det bara att placera dem i eldstaden som man har.
De brinner ganska länge också. Några minuter i alla fall. De går också att tända med tändstål. Ganska enkelt. Och man håller bara upp den lite grann så den får tak i stearinet. Och är väldigt enkelt att tända en brasa med, oavsett om man är utomhus eller inomhus. Så. Enkelt, smidigt. Nästan gratis, kan man säga. Tack för att ni tittade.